Vegansk korv kan framställas på många sätt. I den här videon introducerar vi satsbaserad process. De olika skedena kan ses i det här blockdiagrammet. Först tillsätts vatten och is i köttkvarnens skål. Därefter tillsätts kombipremix i köttkvarnens skål. Kombipremix-blandningen innehåller metylcellulosa, jästextrakt, kryddor, maltodextrin, aromer, salt och färgämne. Massan hackas i några minuter tills ingredienserna blandats ordentligt. Därefter skrapas massan från kvarnens skål och massan placeras i kylen i 4 grader Celsius i 30 minuter så att massan stelnar. Därefter framställs basmassan. Det kalla vattnet hälls först i skålen och därefter tillsätts baskombiblandningen samt saltet. Den här blandningen innehåller ärtprotein, karagen, konjak och rapsolja. Här ses det kokosfett som används i massan. Det förhackas och sätts in i smeten och fördelas igen. Därefter blandas den förberedda kylda massan med basmassan. Processen fortsätter genom finfördelning av smeten tills massans temperatur är 30 grader Celsius. Smetens viskositet minskar då smetens temperatur är högre än kokosfettets smältpunkt. Efter att massan finfördelats skrapas massan från skålen i en ren så. Massan överförs därefter till den automatiska korvstoppningsmaskinen och sedan stoppas korvmassan i ett hölje av cellulosa. Höljet är permeabelt. I den andra delen kokas och röks korvar av köttmassa konventionellt. Köttkorvar kan också framställas på många olika sätt. I den här videon används en köttkvarn med skål. Det här blockdiagrammet visar de olika skedena i den valda processen. Först läggs köttet i köttkvarnens skål. Därefter tillsätts en blandning av kryddor, fosfat, askorbinsyra, salt och nitrit. Och massan blandas sedan en stund. Före smetens temperatur överstiger 15 grader Celsius tillsätts is i skålen för att hålla temperaturen så låg som möjligt och därigenom förhindra fettavskiljningen. Efter blandningen med isen tillsätts resten av vattnet i smeten och smeten blandas ännu en stund tills massans temperatur är cirka 17 grader Celsius. I det här skedet utvärderas smetens konsistens och viskositet manuellt. Smeten skrapas från köttkvarnens skål i en ren så och överförs därifrån till den automatiska korvstoppningsmaskinen.
Köttkorvsmassan stoppas därefter i permeabelt cellulosahölje, det vill säga i konstkorvskinn. Slutligen placeras korvarna i röknings- och tillagningskammaren där rökningen utförs konventionellt med träflis av al. De veganska korvarna tillagades tills innertemperaturen var 88 grader Celsius. Köttkorvarna tillagades tills innertemperaturen var 73 grader Celsius. De olika faserna i tillverkningen är förvärmning, torkning, rökning, varefter röken cirkuleras, ny torkningsfas, ny rökningsfas med cirkulering av röken, torkning och tillagning.